centrum. Helt. Och ner hit. Där slutar jag alltid. Jag stannar inte här uppe. Nej, stannar inte utan jag hugger igenom. Precis som med bocken. Nej! Den andra handen. Står stilla. Hej! Så står jag så här. Har jag ingen användning för den här handen. Försök att lära dig att stå rätt. Taino Henko. Hej! Rätt avstånd. Ni når i den mån ni behöver. Det här är liksom ett grundsätt att stå på. Shomen. Hej! Det här är ett annat sätt att stå på. Bito i mitt. Då kan jag inte stå på samma sätt. Men när jag attackerar axel, jag går ju inte bara fram och tar tag i axeln och så står vi här och snackar en stund. Utan jag, när jag kommer här, ha! Det är ju till exempel en attack. Och har jag då inte lärt mig att stå rätt så kan jag inte göra en bra attack heller. Så tänk på det, det är lite därför jag tränar ibland så här rörningar. Okej! För om hon vet vad hon gör nu så trycker hon iväg min hand den vägen. Och då tappar jag balansen i ögonen. Här! Inte så heller. Och samma sak gäller ju här. Min idé här är ett, två! Till exempel. Eller ett, två! Ta boll. En. En rörelse. Från det att jag börjar. Så är det. Hej! Och det är höften ni ska jobba med. Inte så mycket med handen. Gå in med höften. Ah! Hårt. Hårdare. Hej! Okej, jag har skolan. Tack. Från Wakihami eller från Aihami. Det finns två sätt. Ni ska kunna bägge, givetvis. Hej! Och hans idé är att få tag på mig här. Och han har ju en intention med att ta tag här, det är att göra någonting med den handen eller det benet. Han har ju en tanke med det här, en intention att attackera mig. Det kan vara att han trycker bakåt för att få mig mot en så, för att nå. Han kan trycka mig mot väggen bakom mig. Och då måste jag kunna hantera det här i rörelsen och inte tro att han är snäll och så tar han tag och så går av idag och kan jag göra en tag och hem. När han attackerar, fokusera! Fokusera på honom. Nej! Det händer ibland att man svänger in höften för mycket när man kommer runt här och då trycker man till honom och det är inte bra. Då ger jag honom också en hjälp att komma framför mig fort. Han har väldigt lätt att hamna där. Och då dräger ni höften för mycket så. Om ni går ihop med en partner varenda gång, då har ni en sån rörelse. Försök att ta bort den. Taino Henko, Bokum, Ikkyo, Shionage, Eliminage, det är samma. Ni står inte så. Ikkyo. Hej! En rörelse. När ni börjar, om du tar min hand, det är det som du tycker är lättast att ta i. Jag ska inte flytta på den. Vad händer nu? Han tog mina fingrar. Var noga med det, att ni inte ger honom fingrarna. För nu, när jag sätter fingrarna upp så är det naturligt att ta fingrarna i sin anledning att ta handleden. Om jag däremot gör så, fingrarna lite ner, då är handleden närmast, då tar han det. Så börja inte så, för då får ni dem i fingrarna. Nej! En liten detalj att tänka på. Det är samma sak om han börjar väldigt mycket vriden så med handen. Om han nu ska göra Taino Henko, det är väldigt lätt för mig att flytta på den handen.
Men har han den här? Här är stabilare. Och det är lite grann att tänka på. Nej! Okej, två händer. Och samma sak, jag vill ha en rörelse. Jag vill inte ha en, två, tre och fyra. Utan försök att göra en rörelse. Hej! Och fortsätt. Och gör det i höften, inte i armen. Armen kommer tämligen rätt. Han sitter här när han ska. Synner det ni som har tränat länge med hackan. Ni ska inte ha några problem att få handen på rätt ställe. En del frågar, hur långt in ska jag gå? För mig stämmer det ungefär mitt på foten. Det beror på hur lång jag är. Är jag kort så kanske jag stannar där. Är jag längre så kanske jag får gå längre in eller ut. Så tänk på det, det finns ingen absolut sanning. Ta någorlunda där, rotera höften och handen. Och använd bägge händerna. Har du in? Vi har bocken här. Där är känslan. Hej ha! Rörelsen är alltså, den är inte ett, två, ett. Vad händer nu? Jo, han ställer sig på bägge fötterna och magen går ner. Och så har vi ett problem här. Ni skapar er själva en svårighet att kasta honom in och stanna. Och det är inte han som gör den svårigheten, det är ni själva. Det är era fel att ni fastnar där, för ni stannar. Och det beror på att ni har tränat så. I 20 år, 10 år eller 10 år. Hej! Nu gör vi den sakta i rörelsen. Men en rörelse fortfarande. Hoppå! Han håller i ordentligt men slappnar av så jag kan göra rörelsen. Här hårt. Här är avslappnat. Ju mer han skjuter upp den axeln, ju lättare är han att kasta. Så gör det svårare för din partner så släpper ni ner bägge axlarna. Och axeln. Det är jättelätt när axeln är så. Det gör bara så ramlar han. Men när axeln är nere. Då är det inte lika lätt. En rörelse. Hej! Ha! Sen vill jag inte se ut så här heller. Hej! Jag springer på honom. Det är samma med höften i tang och enko. Kör på honom. Hej! Här! Han kan passera mig. Okej, Arsboda. Två saker. Ni drejer inte höften runt tillräckligt mycket. Och ni har fötterna för långt isär. Hur ska jag kunna kasta honom nu? Om han är snäll så lägger han sig ner och jag kommer aldrig på att jag står fel. Men så ni får inte alltid vara för snälla mot varann. Någon gång kan ni hålla emot och markera att det inte är riktigt bra. Men inte för ofta, för då kanske jag blir sur. Hopp! Titta på mina fötter och in. Här är en bra position.
tänk så här. Jag går in här. Går in och precis nu så tar han ett steg bak. Däråt. Så kommer längre bort. Nu gäller det ju för mig att kunna fortsätta rörelsen. Och har jag då fötterna fel? Står jag då fel i första momentet här? Steg bak. Då är jag låst. Men har jag däremot samlat ihop fötterna här? Och han tar ett steg. Inga problem. Jag är där han är. Det här är jätteviktigt att ni får med er det. För det gäller ju alla tekniker med att ha med centrum. Karate tränar mycket låg ställning, vissa stilar. Men har någon varit på en karate-tävling och sett att de tävlar så? Då är de alltså tätt ihop med fötterna här för att kunna röra sig. Och det handlar om att röra sig. För jag vet ju inte vad min partner gör. Vi tar för givet nu att han gör det vi har bestämt. Och likadant första drängningen. En, två. Här står jag bra. Står på rätt ställe. Har kontroll. Nästa. Också KKH. Men nu går vi rakt emot honom. Nu gäller det att ha fötterna och kroppen med. Det beror på att jag står för brett isär. Jag kan ta ett extra steg. Fötterna måste följa med. Handen går den vägen. Och så kommer kroppen. Inte. Grundregeln nu är, jag fokuserar på min partner, han håller i, en, två, tre, en rörelse, en, två, det här är grundteknik, i honom, blicken av oss bägge är alltid den höjden, ni får aldrig titta ner. För om jag tittar ner vad hans hand är, så kommer inte den handen, så kommer den handen. Utan aldrig, aldrig när ni tar tag. Utan, ni ska se vad hans hand är. Ni ska se vad ni ska ta tag. Jag brukar fokusera i den höjden. Försök att lära er att aldrig titta ner, för när ni tittar ner eller bort, då tappar ni koncentrationen. Och det går bra i det här tempot. Då kan jag titta och ska göra min teknik. Men om man drar upp tempot lite grann och han använder bägge händerna. Om han till exempel gör ett. Så. Jag måste till. Då har jag inte tid att fundera med någon blick någonstans. Det är så ni måste tänka. De har alltid en ledig hand. Och de har alltid två fötter och två knän. Som de kan använda. Hej! En rörelse. Stanna inte här, känner jag vän. När ni har börjat rörelsen. Okej, varsågoda. Gör lite grann. Tänk på att ni stannar ni här. Och då håller ni så sitter ni ofta fast här. Försök att göra en rörelse. Okej, varsågoda. Vi var där. Sen kan man då givetvis gå dit. Ett. Kommer han högre upp. Så kan det vara ett problem att göra så. Om han nu trycker bort här. Där. Samma som när vi gör det. Men armbågen är lite annorlunda. Då måste jag justera. Ändra den vägen. Den vägen.
stanna här. För om han nyper ihop sitter jag fast här. Och när han nyper ihop där kommer det här. Alltså min rörelse måste vara här tar han min näsa. Det här är känslan i det. Är det viktiga. Jag har lite tryck emot honom här. Jag kommer in. Här. Fötterna ihopsamlade. De flesta av er står så här. Och trycker han nu bort med. Så åker jag tidigare. Men om jag går in, tryck nu, jag har kontakt här. Och för att få böj på hans arm, så roterar mig. Tänk också på, när vi pratade om tidigare, jag kommer in, jag står en bit ifrån. Han tar ett jättesteg nu. Jag har ingen chans. Jag har bra kontakt här. Jag har fötterna ihopsamlade. Han gör samma sak nu. Jag har inga problem att följa med. Jag känner hans rörelse. För när jag ser den, då tar det för lång tid för hjärnan att få fötterna att flytta sig. Men när jag känner den här, att han börjar vilja gå, då kan jag också gå. Två axlar. Rio kattar ett. Okej, det är bra. Titta hur jag har gått. Gå inte så. Så länge han håller still. Förändra trycker han till nu, bakåt. Och då har jag ett problem. Den här. Ah! Titta på den handen också. Kom in, kontakt igen. Upp med huvudet. Om huvudet tittar ner, då har han armbågen i min nacke och det går jag rätt ner. Här. Upp. Men jag kommer alltid där med balansen på den här. Den är alltid svår att stå själv. Som nagel så har jag svårt att ha balansen och det ska jag försöka jobba med. Hej! Hej! Tänk på bocken. Åh, gammal skola! Prioter. Det finns två sätt. Utvändigt, invändigt. Läget var helt okej. Det beror lite på hur han håller och hur jag kommer.
Men det viktiga här är ett. Och sen jobbar ni med den handen. Och då har ni ställt till där före, sänk kakan. Ja. Sänk kakan. Den här är den viktiga. Bocken, ni reser svärdet. Och då är det framför er, ingen annanstans. Går ni invändigt, så är det samma sak. Men vi prövar utvändigt, för den tycker jag är lite svårare att ge lite mera. Hej! Kom, jag var god då. Många gör så. Istället för så. Man använder den handen och fösar mig istället för att få upp och in. Inte så. Så. Då blir det mycket, mycket lättare. Okej, vi har gjort ett, vi har gjort två, tre, fyra och fem. Och för att göra det lite grann lättare nu så tar vi en, två, bara en hand, tre. Och nu ska ni välja rätt kokio. Vi gör den sakta i avansa, han attackerar. Så gör jag min teknik. Djupt och fint. Nu handlar det inte om att hålla hårt eller vara tung, utan okej, det var en som inte vi gjorde, men så länge år. Det måste bli någon. Axel, en gång. Fyra gånger var och så byter ni.